Jag vill önska alla mina läsare och lyssnare en riktigt god jul, oavsett om du firar den ensam eller tillsammans med släkt och vänner. Jag och John Howdy, vi kommer tillbaka i början på nästa år, 2015, och kör åtminstone ett år Radio Howdy till. Så jag hoppas att vi hörs. Besök gärna vår hemsida radiohowdy.se. Ha en riktigt god jul och ett gott nytt år.